Den där ryggstödet, ja. Nej. Hon säger att det här inte är hennes liv, att hon vill byta bort det. Hon vill vara någon annan. Jag orkar inte tänka, jag orkar inte känna så här. Det är nuet, den här verkligheten. Jag hatar den här verkligheten. Vore det härligt att vara någon annan en stund? Jag fattar precis hur du menar. Jag vill vara någon annanstans. Men jag bor gärna lite på hotell. Vad gör du någonstans? Jag är på kurs. Traumabearbetningskurs. Alla respekterar mig. Och vi knullar med andra. Jag är stark som en maya-indian. Varför slutar ni? Jag gör Det ska göra ont. Jag kommunicerar bara min smärta. Jag läste i tidningen förra veckan om en kvinna som bara kunde välja vad hon ville känna i olika situationer. Hon beskrev sitt inre som ett hotell.